Så där, nu är vi minst sagt igång. Och vi går raskt vidare till kvällens andra nummer. Nästa nummer består av ett gäng killar från tvåan som ska försöka välsigna oss med en riktig jazzklassiker. Ge en varm applåd för Filip och Linus som ska framföra God Bless the Child av Sonny Rollins. Det är elever som har planerat konserten, elever som sköter allt praktiskt och att det är elever som står på scen en av oss. Dessutom så får man på LEL ta del av framträdanden som elever själva har skrivit och komponerat. Hur fantastiskt är inte det? Här kommer kvällens första egenskrivna låt, Brain Dead Idiot, som ska framföras av Xander, Dante och Jonathan. Thank you.
maffigt framträdande så är det dags att sätta sig ner i stolen. Kanske drömma sig tillbaka till semestern och solstolen. Inte för att det blir mindre svängigt när Tamisha, Oscar, Filip, Linus och Erik kommer upp på scen. Nej, för att det är dags för semester. Tack för det.
Utöver de 13 ensembler som finns i skolans regi finns det även grupper som startats med hjälp av elevers engagemang. Nästa framträdande är ett exempel på en grupp som kommer till på grund av en elevs speciella intresse och engagemang för manskör. Josef Zetterberg-Pil startade denna manskör i början av terminen och gruppen har redan etablerat sig väl. Josef kunde tyvärr inte vara med oss här ikväll, men han har lämnat en stor bit av sig själv genom denna kör som ska framföra Josefs egenskrivna låt Do Not Stand at My Grave and Weep. Välkomna fram! De ska framföra Håll mitt hjärta med text av Björn.